Ja, André Nekmor strax för Il Calcio al Corso igen. Specialavsnitt idag. Är det det? Vi ser uppoffringarna Il Direttore har gjort för att vara med idag. Trots ryggskott och annat så är han här. Det finns ju mycket att prata om trots att det är VM, eller kanske tack vare att det är VM. Något som jag är extra intresserad av och som vi börjar dagens program med här, André, är ju den väldigt offentliga löneförhandlingen som pågår just nu mellan Zlatan Ibrahimovic, kanske Mino Raiola då, och Milan. Ja, det är en teori som du framförallt ska få utveckla. Det är ju vi som har följt Raiola tidigare vet ju lite hur han fungerar när det gäller såna här saker, och som det ser ut nu så är ju Zlatan på väg bort. Jag har alltid tänkt att han verkligen vill vara kvar ett år till för att verkligen visa att han platsar där. Men det verkar som att Barca mer och mer känner att han fick en chans och nu har vi köpt in Villa. De är lite intresserade av Torres också, sägs det. Så att lyckas de värva Fernando Torres och Mata till och med, så lär ju Zlatan verkligen få lämna. I och med att han också har en väldigt hög lön och sådär. Så själv drog jag väldigt stora växlar på en del citat igår här från Galliani som klart deklarerat att Ibrahimovic, nej, det finns ingen möjlighet. Och sen så gick han in på i detalj på varför det inte finns någon möjlighet. Och det var där jag hävdade att det är en löneförhandling. Det vill säga att med den här lönen som man har i Spanien, den kan man inte bara ta över i Milan. Det funkar inte så. Jag ser det som ett, om det är ett utgångsbud eller om det är ett kontrabud eller vad det nu är. Men för mig var det väldigt uppenbart att förhandlingen var igång. Samtidigt så tycker jag i alla fall, men jag har hört de här väldigt tydliga nej, det är inte aktuellt tidigare från just din klubbledning. Och då menar jag både Galliani, jag menar Berlusconi. Nej, det är ingen spelare vi är intresserade av. Och nu ska man alltså då vara intresserad av Luis Fabiano. Men jag tar det som intäkt på att det blir Zlatan och inte Fabiano, eller? När det gäller Fabiano så var man ju väldigt intresserad förra året, fast till ett väldigt lågt pris. Han blev ju själv väldigt förbannad i och med att man förhandlade länge med Sevilla och han var på gång, och man förhandlade länge med hans agent också, så man hade i princip en deal klar redan från början. Men sen bjöd man bara 15 miljoner, vilket är klart under hans marknadsvärde. Så att, vilket ju måste vara som ett hån för Fabiano, precis, såklart. Och hans agent blev väldigt arg och spelaren själv blev ju arg i och med att det var troligtvis hans drömklubb Milan. Då. Och nu går hans kontrakt ut 2011, så att Milan kommer aldrig bjuda mer än vad de bjöd förra året. Och dessutom sägs det att Sevilla fick betala någon straffavgift för hans övergång tidigare, så att då fick de betala 14 miljoner nyligen, så att de kommer aldrig acceptera mindre än 14. Och samtidigt, så, som sagt, kontraktet går ut om ett år, så att, och samtidigt så går han bra i VM, och samtidigt är han ganska gammal och tar med handen. Nej, men jag var inte ens het på honom förra året, och ja, jag är inte hetare i år på att han ska komma. Jag ser hellre att de värvar någon ung, spännande spelare än honom. Även om han är väldigt duktig. Och han gjorde 9 mål i VM-kvalet, tror jag, och var väldigt duktig där. Ungt och spännande, och Milan, det är ju annars två ytterligheter, skulle man ju kunna säga. Ja, nu har man ju i och för sig deklarerat att man tar upp 3 spelare från Primaveran. Bland annat Verdi, som var väldigt duktig i Primavera-säsongen, och Strasser, som har varit med tidigare som mittfältare. Men man kan ju inte räkna med speltid på Primavera-spelare. Det kan man inte, men Verdi till exempel var med redan mot Real borta, var med i truppen. Han har varit med i spelat i Coppa Italia mot Novara till exempel. Och han är en väldigt spännande spelare, och Strasser har också fått göra debut redan under Ancelotti. Så att han är duktig. Och sen det som blev klart idag är att Astori nu kommer tillbaka för 3,5 miljoner, så det är också en bra deal. Hur känns Astori där då? Jag tycker personligen att det känns väldigt spännande, Astori. Det känns som att han är redo att ta en startplats. Nej, inte riktigt, tror jag. Jag tror att det här blir en säsong där han får chansen ibland i de här mindre viktiga matcherna i ligan. I och med att både, troligtvis så kommer nästa vara frisk åtminstone till en början, och Thiago Silva är ju given. Sen har du Onyevo och Jeppes och även Bonera. Så att det är inte så att han... Den som ska spelas in är ju inte Onyevo, det är ju inte Jeppes, utan den som ska spelas in är Astori, punkt slut. Så är det, helt klart. Men frågan är om Allegri vågar satsa på honom direkt och liksom verkligen ge honom det förtroendet. Det återstår att se.
Astori kom ju från vår favorit Chelinos Cagliari också, och Chelino i samma veva som han konstaterat, okej, ni tar honom för 3,5, det är lugnt. Han har gjort en bra affär här såklart, Chelino. Han köpte halva för 1,2 för ett år sedan, om jag inte kommer ihåg helt fel. Det var en rejäl snyting han delar ut mot Allegri också, där han funderar på om är det verkligen så att Allegri kommer att klara av Spogliatoio här i Milan. Vad tror du om omklädningsrummet och Allegri? Chelino är ett kapitel i sig, hans uttalanden. Han krävde ju 5 miljoner från början för Astori. Det är givetvis ett bra klipp att få 3,5. När det gäller hans relation med Allegri så är den ju väl dokumenterad vid det här laget. Först drog han ut på det i minst en månad, sen gav han sitt ord till Galliani att han skulle släppa Allegri. Sen har han ändå inte släppt honom sen dess. De har liksom missat varandra. Det är ju det oerhört roliga, apropå missa varandra. Om jag förstår det hela rätt, så som det är nu så vägrar Allegri, så vägrar Chelino att personligen träffa Allegri. Och det är ett papper som måste skrivas in. Ja. De kommer till kontoret, eller Allegri försöker få till ett möte i Cagliari. Och det går inte, för att Chelino vägrar träffa Allegri. Nej, det är en fantastisk historia. Som du säger, han var där under 2 dagar i Cagliari, jag tror det var förra helgen, och fick, som du sa, fick inte till ett möte. Chelino hade tidigare blivit förbannad att Allegri hade tagit med sig en advokat till mötet. Så att det är väldigt mycket prestige, och allt bottnar sig i att Allegri verkligen, eller Chelino lackade väldigt mycket när Allegri började få de här intresseanmälningarna från andra klubbar, och att han började se sig som en stor tränare direkt. Så nu försöker han göra allt för att få ner honom på jorden och komma med sådana uttalanden som att jag är osäker på om han kommer kunna styra Milans omklädningsrum och drar ut. Och det här stör, även om de inte säger det utåt sett, så stör det ju givetvis Milan. För nu går ju han runt och tänker på det här i första hand, Allegri då. Och även om han jobbar troligtvis ganska mycket med Galliani ändå, så är det ju någonting man vill liksom, skulle vilja komma över så fort som möjligt. Men det, vad som skiljer nu, det är tydligen hans medarbetare och löner där och sådär. Så nu har Chelino skickat sin sportchef som ska sköta förhandlingar. Han har sagt att jag kommer inte prata om Allegri. Det här med prestige är ju väldigt intressant. Jag måste bara göra en parallell faktiskt. En parallell då som har med Lecce att göra. Vad sägs om den? Men den är ganska aktuell så här i VM-tider. Säsongen 05-06 så var det så att det behövdes... Det ansågs där och då i alla fall att man behövde ha en extern president i Lecce. Det var flera olika namn som var aktuella. Ett som var väldigt aktuellt var Giuseppe Bergomi. Och det kom till ett möte med ägarfamiljen Semeraro i Lecce och Bergomi. Och Bergomi hade till det mötet tagit med sig sin agent. Vilket var big no-no, kan jag säga. När jag fick berättat historien för mig, så var just det faktumet att agenten var med, det var någonstans det ultimata beviset på att okej, Bergomi är inte av rätt virke. Så att just det att han kommer med agent här, det tycker jag, ja, det är intressant. Respekt ska visas, det kan visas på många olika sätt. Precis, och just när det gäller Allegri att ta med sig en advokat, jag menar, i det här läget så är det ändå ganska förståeligt, och han vill ju försöka få det här gjort. Och om han tar med sig en advokat har det ju säkert skett förhandlingar tidigare utan något speciellt resultat. Så då är det någon som kan lagen som ska lösa det där. Och det är tydligen några betalningar, så att han säger att, Chelino säger att han kommer betala varenda euro, men varför har han inte gjort det? Var det som... Därför att han är Chelino såklart, och det är Italien.